ett av de absolut vanligaste sätten att kommunicera med hjälp av internet är under många, många år och kommer antagligen att vara så under många, många år också, är e-post. Tänk så att du ta och kika lite grann på vad e-post är för någonting och lite hur det fungerar. Du vet antagligen redan nu vad e-post är för någonting, hoppas jag verkligen. Vi kommer att titta lite grann på hur det fungerar bakom ytan, så att säga, hur vi gör e-post. E-post är ju som bekant ett av de absolut äldsta sakerna som vi har internet till. Man skulle till och med kunna säga som så att e-post är anledningen till att vi har ett internet av idag. Hör och häpna, det tänktes inte på kattbilder när det uppfanns. I promise you. Vi börjar med att titta på hur e-post fungerar ifrån klientens synvinkel, så att säga. Vi kommer att kika på dels hur klienten ser på e-post och dels hur servern ser på e-post. E-post är en av de absolut äldsta tjänsterna som vi har på internet, och e-post är still going strong helt enkelt. En viktig sak att tänka på vad det gäller e-post är att den absoluta majoriteten av ISP:er, det vill säga de som ger dig tillgång till internet, de blockerar e-post. Det finns ett fåtal ISP:er som faktiskt tillåter dig som köpare av en tjänst att kunna skicka e-post. Anledningen är helt enkelt det att e-post har blivit, i och med att det är ett sånt pass välanvänt protokoll, så har e-post blivit ett mycket, mycket effektivt sätt att sprida spam på. Vi vill helst inte ha spam, så av den anledningen så blockerar de flesta ISP:er möjligheten att kunna skicka mail. Det kan vara bra, det finns sätt att komma runt det, men det kräver för det mesta att du har ett faktiskt konto på en faktisk e-posttjänst som du faktiskt använder dig av, och den kan du få lov att skicka e-post ifrån på andra sätt. Bara så att ni har hört det. Elektronisk post helt enkelt. Det var ungefär som en av de första sakerna som kom ihop med internet. likheten mellan e-post och vanlig snigelpost är väldigt, väldigt stora. Vi skickar e-post ifrån vår dator, vi sorterar det på vägen. E-post kan bli fördröjt, det kan ta ett tag före det kommer fram. Det kan vara så att vi skickar posten till någon som inte finns, att mottagaren adressen inte är känd, så att säga. Det liknar väldigt mycket hur det går till i den vanliga vägen med vanlig post, i den mån som vanlig post nu är vanlig, jag är osäker. Så förr i världen, när vi hade den så kallade stordatortiden, så fungerade e-post på det sättet att användarnamnet som jag hade på datorn var min e-postadress. Däremot så kom ju till det här med snabela och domän.se. Om jag jobbade på Volvo till exempel, så var min e-postadress christianolson@volvo.com exempelvis. På stordatortiden fungerade på det sättet att mitt användarnamn var min e-postadress helt enkelt. På den gamla stordatortiden så använde man ett program som hette Telnet för att logga in och kolla sin e-post. Vi hade inga riktiga e-postklienter på den här tiden. Telnet är ett program som inte är ett mailprogram. Det är ett generellt verktyg helt enkelt för att kommunicera med. Jag kan använda kommandot Telnet för att kommunicera med vilken dator som helst, med vilket protokoll som helst. Jag kan använda Telnet för att surfa till en sida, även om jag då får skriva massvis med saker manuellt. Jag kan även använda Telnet för att kommunicera med en e-postserver. Saker och ting blev otroligt mycket smidigare när vi fick dedikerade e-postklienter. Exempelvis så har vi programmet Thunderbird som jag har en ikon på här, som jag kan använda mig av för att helt enkelt kolla mejlen med. Vi måste naturligtvis installera programmet Firefox
Thunderbird för att kunna använda det hela. Firefox är webbläsaren och Thunderbird är mailläsaren. Nu kommer jag ihåg det också. De flesta e-posttjänster som vi använder oss av idag, som är ett förtvinande smått antal faktiskt, tillåter mig att använda webbläsaren för att kolla mejlen. Faktum är att det går åt det hållet att de flesta organisationer inte längre ens har kvar de, vad ska man säga, gamla klassiska sätten att kommunicera med för att kolla sin mail. På de flesta fallen så är det hela ett webbaserat system i grunden och jag använder oftast en webbläsare för att kolla mail, för att skicka mail och så vidare. Jag behöver inte installera något speciellt för att kunna kolla webbmailen, men det kan vara många användare föredrar den mer direkta responsen av programmet med att använda just en dedikerad e-postklient. Så hur är då ett mail uppbyggt? Hur funkar ett mail? Ett mail innehåller aldrig någon form av binärdata. Allting i ett mail är textbaserat. Jag kan överföra en bild till någon, exempelvis som en bilaga. Den här kommer att textkodas. Jag kommer att använda ett speciellt sätt för att koda om saker som är av binär natur, så att säga. Jag kodar om det till ren text. Och när mottagaren läser mejlet så kodas den här texten om till en binär bild, eller vad det nu kan vara för någonting. Mejlet som jag skickar innehåller tre delar. Det innehåller ett kuvert, ett huvud och eventuella bilagor. Kuvertet innehåller, som i vanlig postfallet, innehåller mottagaradressen och vem som har skickat det hela. Det innehåller bara information som verkligen behövs för att mejlet ska komma fram, helt enkelt. Själva huvudet på mejlet, där har vi betydligt mer information. Till exempel datum och tid som mejlet skickades. Vilken teckenkodning använder det? Är det UTF-8 i mejlet eller är det ASCII-tecken eller vad kan det vara? Vilken är ämnesraden och så vidare? Innehåller dessutom information om platser som mejlet har besökt före det kom fram till mottagaren. Alltså vilka platser som det har hoppat mellan vilka mejlservrar har programmet eller meddelandet hoppat mellan för att komma fram. Sedan kommer vi till bilagsdelen då. Mejlet i sig innehåller ju bara ren text, men om vi ska skicka iväg en bild, om vi vill bifoga en bild eller en PowerPoint eller något liknande. E-postklienten ser till att göra det här helt automatiskt, men jag skulle vilja visa lite grann hur det kan tänkas se ut. Här har vi en bild. Den här bilden vill jag kunna skicka till en annan person. Den här bilden tas in i mitt mailprogram och när jag trycker på skicka-knappen, som vi sa alldeles nyss, så kan bara mailprogram prata med hjälp av vanliga bokstäver. Så det som händer är att den här bilden kodas om till det här. Det här ser ut som hej babriba för oss människor, men det är exakt den här texten som skickas till andra sidan. Andra sidan då? Få reda på att här finns någon form av attachment, en bilaga. Den här bilagan ska ha namnet bild.jpg och sedan så kommer helt enkelt mottagaren att läsa in de här tecknena och koda om det och koda den på det sättet att det kan representeras som en bild när det kommer fram. Så allting som vi skickar i ett mailprogram är ren text. Man kan inte skicka en bild eller en mp3-fil eller något liknande med mail. Vi kan bara skicka text. Du kan mata in andra saker än text i en bilaga exempelvis. Men det kommer att kodas om till just text.
Av den enkla anledningen så kan en fil som kanske var 1 megabyte växa och bli kanske 2 megabyte stor när du ska skicka den genom mailsystemet. Av den enkla anledningen att den här komprimerade filen eller vad det nu kan vara måste kodas om till ett textformat. När det gäller mail så är det naturligtvis omöjligt att hoppa över orden POP och IMAP. POP eller Post Office Protocol och IMAP, Internet Mail Exchange Protocol, är två olika protokoll som vi kan använda oss av för att kommunicera mellan en mailklient och en mailserver. Vi kan kort i alla fall berätta att Post Office Protocol eller POP-protokollet var den här gamla standarden, ett väldigt simpel protokoll för att kontrollera om det fanns någon ny mail. Det hela bygger på att du mer eller mindre bara kan använda en dator för att kunna kommunicera med din mailserver. Du använder POP-protokollet på det sättet att du öppnar din dator eller startar din dator. Datorn vill kontrollera mailen så du surfar iväg eller du startar igång ditt e-postprogram som pratar med mailservern och frågar: hej, finns det några nya mail till den här personen? POP-servern kommer att säga: jajamensan, det finns ett nytt mail. Det här mailet kommer att laddas ner, förflyttas till den här personens dator. Servern i sig innehåller inte längre något mail. Mailet har flyttats till klienten. Det är den stora skillnaden då. Nu kommer vi nämligen till IMAP, Internet Mail Exchange Protocol. Ett betydligt mer avancerat protokoll där snarare servern innehåller allt. Och du som mailklient ber bara servern om att hämta hem ett mail, kopia för att läsa det eller skapa en ny mapp på servern och så vidare och så vidare. Har du flera enheter så är det definitivt IMAP som du vill använda dig. Om du har både en laptop och en mobil till exempel som du vill kolla mailen på, då är det absolut IMAP du vill använda dig av. Om du på mobilen markerar ett meddelande som läst så kommer din laptop också att uppfatta meddelandet som läst. Vi synkar helt enkelt mellan de olika. Så där, nu har vi pratat om klientsidan av mail, men hela e-postgrejen som så mycket annat är ju en client-server-lösning, så naturligtvis finns det något på andra sidan också, och vi har kommit fram till att prata lite grann om e-postservrar. Vi kan då ställa oss den första frågan: vad är en mailserver för någonting? Jo, en mailserver är en maskin som helt enkelt tar emot utgående post från e-postklienter och tar emot inkommande post ifrån internet. När jag vill skicka ett meddelande till någon annan med hjälp av mail så använder jag förslagsvis IMAP för detta. Jag skickar ett mail till någon annan /någonannan.nu exempelvis. Det här mejlet skickas till min mailserver som tar reda på vart ska det här mejlet skickas vidare. Var har någonannan.nu sin mailserver? Och min mailserver ser till att skicka iväg mitt mejl till den här andras server. Och där lägger det sig och väntar. När då min kompis som jobbar någon annanstans punkt nu, starta sin e-postklient för att kolla om det finns något mail, så pratar den personen med sin någon annanstans punkt nu mailserver som säger: jajamensan, det finns ett nytt mail, och det här mailet laddas hem, eller rätt sagt en kopia av mailet laddas hem och jag kan läsa det. Jag kan med hjälp av mailserver normalt sett använda olika inkorgar och så vidare. Jag kan skapa mappar i mina inkorgar och mycket, mycket mer. E-post har naturligtvis också växt. Jag kan boka salar med hjälp av e-post. Om jag skickar ett e-postmeddelande till ett mötesrum så kan jag boka mötesrummet. Jag kan
skicka e-post och det integreras med kalendrar och mycket, mycket annat. E-post har verkligen växt de senaste 10-15 åren. Hur hänger då e-post och DNS ihop? Ja, precis som i alla andra fall om jag vill surfa till en viss adress så används ju DNS för det där. På samma sätt som jag har en uppslagning i DNS-servern som berättar att den här IP-adressen finns på det här numret. Så i de här records som vi berättar för våran DNS-server så berättar vi även en rad som heter MX. Det är en konfigurationsrad som vi skriver i vår DNS-post. Exempelvis så kan vi skriva MX10 mail.server.hv.se. Det där betyder MX, om vi börjar där, står för Mail Exchange. Min dator, min hv.se så att säga, den DNS-maskinen innehåller information om att det finns en dator som heter mail.server.hv.se. Den datorn kan hantera mail, så om det kommer en förfrågan om att skicka mail inom den här organisationen hv.se så är det just den där datorn man ska prata med. Så på samma sätt som att när vi skapar oss ett domännamn så berättar vi vilket IP-namn och vilket IP-nummer vi vill ha för våran till exempel webbsida. Vi berättar där dessutom att den här maskinen är den som är mail-server för den här. Så kommer det inkommande mail till exempel hv.se, då vet DNSen att det är just maskinen som heter mail.server.hv.se som hanterar mail. För att ta emot e-post så kunde man använda protokollerna POP eller IMAP, men vi vill ju kunna skicka mail också. Skicka mail gör vi med hjälp av ett protokoll som heter SMTP, Simple Mail Transfer Protocol. SMTP är ett klartextprotokoll som fungerar ungefär på det sättet som vi ser framför oss här. Jag skriver hello och vilket hostname om jag vill skicka vanlig SMTP. Jag kan skriva texten mail mellanslag from colon för att bestämma vilken från-adress det ska vara. Receipt to, alltså vem ska få ett kvitto på att jag har skickat det. Och sen skriver jag ordet data och där kommer själva meddelandet. Så på det sättet så kan jag då skicka mail. Mail är ett vanligt klartextprotokoll helt enkelt. Om vi ska titta lite noggrannare på hur en SMTP-session skulle se ut. När jag öppnar min e-postprogram, skriver någonting och trycker på skicka-knappen. Vad är det som händer bakom ytan? Faktum är att det är väldigt krångligt. Man skulle kunna säga att det är simple till och med. Telnet mailhost 25. Telnet var programmet jag använde mig av för att kunna kommunicera med vilken tjänst som helst som är kopplad till internet med hjälp av vanlig text. Mailhost heter min mailserver. 25 är porten jag vill prata på. Portnummer 25 är just mailporten. Trycker på enter. Jag skriver sedan hello src.se. Jag kommunicerar här med min mailhost. Enter, nästa rad. Mail from. Här berättar jag vem mejlet kommer ifrån. Observera att jag kan skriva vad jag vill på den här raden. Det spelar ingen som helst roll. Nästa rad. Receipt to. Vem ska det här skickas till? Ja, det ska till anna@jobbet.se. Jag skriver sedan ordet data. Enter. Subject, colon. Hej, utropstecken. Och sedan en tom rad. Den tomma raden här säger att nu är subjektraden färdig och nu kommer själva meddelandet. När jag har skrivit mitt meddelande sätter jag en punkt på en blank rad och nästa rad skriver jag quit på. Det avslutar min SMTP-session. Så om du öppnar ett e-postprogram och skriver hej, nu testar jag och trycker på skicka-knappen så är det exakt det här som det kommer att översättas till.
Konstigare än så där är faktiskt inte SMTP. Simple Mail Transfer Protocol är inte krångligare än så där faktiskt. Så där, nu vet vi i alla fall lite grann mer om hur e-postservrar och e-postklienter fungerar. Ha det gott, så kör vi vidare.